Två sexsidiga tärningar kastas. Bestäm sannolikheten att differensen mellan tärningarnas poängtal är 1. Exakt alltså. Så nu ska vi titta. Vad pratar vi om? Så det kan vara att det är 2 och 1. 1 och 2. Och sen har vi... Finns det mer? 2 och 3. 3 och 2. Och sen har vi också 5 och 6. 6 och 5. 4 och 5. 5 och 4. Sen har vi 3 och 4. 4 och 3. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och då har vi A. Svaret i A är det. Sannolikheten är att differensen är 1. Är ju 10 36-delar. Eller om vi förkortar det med 2. Så får vi 5 18-delar. B. Ska tänka på en annan. Så. Så tittar vi på B. Större än 3. Så vi pratar om att det kan vara 1 och 5. 1 och 6. 2 och 6. Finns det mer? 3, 5, nej, 6 och 2. Där, där. Är det bara den? Ja, det är bara den som jag ser i alla fall. 1 och 6, 2 och 6, 1 och 5. De andra är ju exakt 3. Och sen blir det mindre än 3. Mm. Då finns det sannolikheten att differensen är större än 3. Då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 av 36. Om vi tar med 6 då, en sjättedel.